Du kan planera din berättelse, till exempel med den här PowerPointen. Här finns 11 rutor och du kan fylla i dem i vilken ordning som helst. Och även flera elever kan samarbeta kring en berättelse. Sista provet var att tävla vem som vågar komma ner längs skorstenen. Och Tim klarade, han hade handskar på händerna. Och Bo lämnade upp och han förlorade vadet. Tim hade säkert ett par handskar som han behövde för att klara av klättringen ned från skorstenen. Här bröt de sig in i en gammal industrifastighet och så stod de uppe på taket och utmanade varandra att tävla vem som kunde ta sig upp längs en trasig steg. Så här kan du alltså gå igenom alla de här rutorna. Du kan skapa egna sätt att fylla i din storyboard. Och efter att storyboarden är klar så kan du gå över till att börja skriva i Word. Och också teckna ner även repliker.